Jag ska här visa att y är lika med x så jag ska skriva visa. y är lika med x eller x är lika med y går ju lika bra. Jag tar yttervinkelsatsen som säger att den här vinkeln, två stycken y, är lika med den här vinkeln som är y plus den där vinkeln som är X. Sedan så drar jag bort ett Y på båda sidor eftersom att jag ser att jag har Y på båda sidor. Så kvar här då så får jag ett Y och kvar på den här sidan så får jag X. Så X är lika med Y.